Schottis. Damen där arm 2 varv på 4 gångsteg. Från varandra då, från och mot. Pariser. 2 polka runt, sluten battning. Och snoa. Då gör vi om 2an, från och mot. Pariser. Polka, snoa. Turet, Schottis. Gångsteg. Så vänder vi mot varandra. Backar Schottis. Och damen drar. Då gör vi om turet. Och damen drar. 22an, från och mot. En gång till, hur på? Tur 1. Tur 1. Är det 2an då? Nu glömmer vi den gråa vardagen. Så härligt det ska bli. Så kommer du igen. Hur är det? Jättebra. Så vi av i polkan. Damen bakom kavaljer. 1, 2 och snoa. Då gör vi om tur 1, avigt. Och damen bakom kavaljer. Så har vi 2an, en butterfly då. Kavaljer släpper sin höger, går bakom dam. Polka på fel sida. Går framför dam. Dam snurrar med. Kör vi om den här 2an butterflyen. Släpper sin höger kavaljer och går bakom dam. Polkasteg. Kavaljer under arm. Damen med ryggen i dansriktningen. Från början, avigt. Damen bakom kavaljer. Och snoa. En gång till. 1, 2, 3. 22an, en butterfly först. Kavaljeren släpper sin höger, går bakom dam. Polka på fel sida. Går framför dam, dam snurrar med. Gör vi om 2an. Kavaljeren släpper sin höger, går bakom. Kavaljer under arm. Damen med ryggen i dansriktningen från början. Damen bakom. 1, 2, 3, 4 och snoa. Tur 1 igen avigt. Damen bakom kavaljer på 1. Och snoa. Tur 2an. Kavaljer släpper sin höger, går bakom dam på 4 steg. Polkasteg. Går framför dam. Dam snurrar med. Gör jag 2an. Kavaljer under arm. Damen med ryggen i dansriktningen från början. En, 2, 3, 4 och snoa. Gör vi en avigt. Damen går bakom kavaljer nu. 1, 2, 3, 4. Ja, men det är bra. Jättebra. 2 polka.
Jag är gammal, nästan 100. Och mina barn har börjat undra. Då kör vi. Vänd ifrån. 2 polkar runt. Lugnt och fint. Snoa 4. Polka. 4. Eller också har han Och snoa. Från och mot. Parisesväng. Gör vi om tur 1 dubbel anfattning. Vänd ifrån. Vandra. Och polka runt. Snoa 4. Polka 4. Vilken hjälp som är den rätta. Det är inte säkert att en gammal man är svag. Från och mot. Och en pariser. Damen med ryggen i dansriktningen. Av i polka ett par. Men ibland så kan jag glömma alla klämmer. Så där nu är jag på fjärde. Snoa 8. För i sinnet är jag fortfarande ung. Ska vi avvitt igen? Ännu gillar jag att dansa och kring sköna damers svansar. Det är bara synd att kroppen känns så tung. Från och mot. Från kommunen kommer Pariser. där man frågar om Gör vi tur 1 då. Vänd ifrån på andra. hur jag 2 polkar runt. Snoa 4. Man vill få mig att berätta Polka. vilken hjälp som är den rätta. Det är inte säkert att den Och gamla stå. man är svag. Från och mot. Och pariser. Kör vi 2an avvitt. Jag tog en kurs i data och det träffade jag Beata. Vi ska gifta oss på lördag klockan 3. Avvitt. Vi är skintorra och magra, men vi hoppas på Viagra, så att bröllopsnatten kan bli en succé. Från och mot. Från kommunen kommer Pariser. där man frågar Har vi tur 1 här. Vänd ifrån på andra polkaseger. hur jag tillbringar min dag. Snoa. Man vill få mig att berätta Polka. vilken hjälp som är den rätta. Det är inte säkert att en gammal man är svag. Från och mot. Från kommunen kommer folket där man frågar Gör vi om tur 1. Vänd ifrån på andra polkaseger. hur jag tillbringar min dag. Snoa. Ja, man vill få mig att berätta Polka. vilken hjälp som är den rätta. Det är inte säkert att en gammal Och stå. man är svag. Från och mot. Och en pariser. Jättebra. Aj, aj. Och kortis. Ja. En gång till. Vajo fram tillbaka. 4 gånger till runt. Aj, aj. Och. En gång till. Vajo. 4 gånger till runt. 4 polka. 4 snoa. Sidan bakom. 1, 2, 3. 2 polka. Sidan bakom. Polka snoa. 4 polka. 4 snoa. Sidan bakom. 2 polka. Sidan bakom. 2 polka, 4 snoa. Du är aj, aj, 2 gånger kortis. Vad gjorde han tillbaka? 4 gånger till runt. Aj, aj, 2 gånger kortis. Vad gjorde? 4 polka. 4 snoa. Sidan bakom. 2 polka. Sidan bakom. 2 polka, 4 snoa. 4 polka.
Pojkar snova. Sidan bakom. Två pojkar. Sidan bakom. Pojkar snova.